Sigvard Wallenberg i Edvard Perssons En liten gåsapåg fra Skåne. Ja, velkommen hit, Sigvard. Det er lenge siden sist, du. Hva? Ja. Hva sier du for noe? Tråkker jeg på snippen din, ja. Der kommer den. Og der var den. Der var den, ja. Ja. Du var stum, jeg skjønte ingen for det. Det pleier ikke du være, altså. En knute på tråden her. Ja, det er i alle fall veldig trevelig å være her hos deg, Jordi. Ja, det er kult. Ja, det har gått big chief, long time, no see. Ja, big er du, men er du chief også? Nei, det gjør vel ikke, men det er virkelig roligt å få komme hit. Men jeg hadde et elende å hitte deg her i Oslo efter alle disse år. Det var jo 11 år siden jeg var her. Ja, 11 år siden. Hadde du det? Ja, jeg har kjempet rundt. Jeg holdt på å bli fordervet innan jeg hittet. Jeg har vært på vart enda ålderdomshem i hela Oslo. Sigvard? Ja, du vet. Jeg er bare innom der, skjønner du, og så slipper jeg ut igjen. Men sen hørte jeg liksom at du hadde fått nødhjelpsarbete. Så. Ja, akkurat. Ja. Ja, hva gjør du for noe? Jeg er, hva jeg driver med, som nordmenn sier. Jeg er sesongsarbetare. Jag jobbar liksom med olika grejer på olika säsonger så där. Nu till jul har jag gjort mycket pengar. Har du det? Ja, vad var du då? Jag har varit mannekäng. Sant? Jag jobbar varje jul nu sen 5 år tillbaks i fläskhallarna i Köpenhamn. Går med äpple i munnen där. Storsamt. Vet att det känns lite underligt att komma här ibland dessa fantastiska stjärnor du har med operasångar och allt. När man själv vet att man har varit vid operan så är det... Har du det? Jajamensan. Nej, säger du det inget? Men jag fick min stämma för där var där. Artist. Ja, det var artist. Program! Program! Ja, men det er jo mange som har begynt her, vet du. Og gått oppover. Jeg skulle jo egentlig vært med her, Odd, på prøven i dag, men jeg kom litt for sent dessverre, så det ble vel litt improviseret. Ja, det går allikevel. Jeg skulle nemlig flyget hit, men det gjør jeg aldri mer. Åh, hvorfor ikke? Nei, det der med flyg, altså, jeg vil gjerne være inkognito når jeg reiser, da. Og så det at, du vet at... Varje gång jag kommer ombord på flygmaskinen så säger jag ska sitta längst bak för de ska komma upp. Och så när jag kommer då alltså vill vara inkognito så står alla ner på backen och kommer flyven som vet du säger där är Wallenberg med. Ja, vad ska du bruka? Du vet att visst man faller ned så faller jag ju tungt. Ja, det gör du. Ja, det gör du. Nej, så jag tar båtarna istället, de stora båtarna. Ja, vet. Jag gjorde det bättre det. För att sjunker den så vet jag i alla fall en ombord som flyter. Ja. Men jag fick dessvärre inte vara inkognito denna gången heller. Inte det? Nej, de är fräcka där i Danmark. De hade satt mina initialer med stora bokstäver på hela båten. På båten? Ja, DFDS. Ja, men det är inte dina initialer. Jo. Dumme, fete... Fete, dumme svensk, eller vad nu sånt. DFDS, ja. Ja, all right. Litt spök som ja, vi ser. Du har alltid varit en spökefull. Ja. Vad kallar vi i Sverige? Spexmakare. Spexmakare, ja. Det är väl det du typisk är. Ja, vi får lite bättre betalt det. Gör du det? Ja, det vet du ikke noe om. Skal jeg lave din speks med deg? Altså dere speksmakere, er dere sånn helt innerst inn til ryggraden, eller har dere noe sånn, et lite punkt ja, som dere ikke taler om? Vi har jo fått, for å være litt alvorlig en uttak, så har vi jo som speksmakere, eller hva heter det på ful? Spøkeful, ja. Vi har jo fått et stempel på oss at... Vi saknar själ och hjärta. Mm. Och det kan ju inte vara riktigt, det förstår du nog. Ja, det tror jag. Men det är ju det när man blir hembjuden till någon eller man är på fest så vill du ju gärna se Sigvard Wallenberg i full aktion. Ja. Men man har ju sitt privatliv. Mm. Och det är ju mycket av det privatliv som man tar med sig ifrån sin uppväxttid, hemifrån och så vidare. Och det är ju ganska märkligt att en av de stora spexfuler, eller vad sa du? Eller spökefuler. Spökefugl. Spökefugl. Humorist. Ja, humorist, ja. Jo, har du fått karbonpapper i mun? Ja. Jag kom till att svälja det. I vart fall. Så jag skulle bara vilja säga dig att det är märkligt. Men vi kommer alla från ett hem. Det har vi ju alla haft.
Och även jag. Nu så bor jag ju i Köpenhamn. Bor du i Köpenhamn då? Jag är inte mitt i centrum precis. Jag bor 20 kilometer utanför i Malmö. Men men jag skulle äntligen varit dansk. Skulle du det? Ja, men min mor, hon nådde inte sista färjan. Men bortsett ifrån det så tillbaka till min mor i alla fall. Ja. Jag kommer ifrån ett, vad man säger på svensk, ett kristet hem. Ja. Och det är jag mycket glad för och det skäms jag inte för. Men jag har väl kommit lite på sidan i mitt yrke. Men det hjälper ju inte att hjärtat finns kvar. Nej. Och min mor har betytt väldigt mycket för mig i mitt liv. Och hon har varit, vad vi säger på svenska, en mycket varmhjärtad kvinna. Mm. Och det är jag väldigt stolt av att ha haft den uppbackningen. Jag kan berätta för dig att hon, när det var svåra tider i Sverige, det var det väl också i Norge på 20-talet, så tillhörde hon de som emigrerade till Amerika. Och där tog hon plats som kammarjungfru eller någonting till en miljonärsfamilj. Och på kvällarna så jobbade hon med någonting som jag inte tror du vet vad det är här i Norge, men det heter slumsyster. Ja, jo, jo. Det vi hade samma. Ja, slumsyster. Se där, den var rolig. Frälsesarmén har slumsyster. Ja, hon var slumsyster i Chicago i alla fall, ja, min mor. På kvällarna och tog hand om sådana människor som ingen annan ville bry sig om. Och när de frågar mig sådär, vad tycker du om för sånger? Ska det vara sving på det? Ska det? Då måste jag nästan alltid ljuga. Mm. För att folk ska bli nöjda med vad jag säger. Ja. Men de sångerna som jag har fått lärt hemma ifrån, det är egentligen de som jag vill bevara med mig hela livet. Mm. Och jag har en liten sång som jag tyvärr inte kan sjunga här ikväll, som har en väldigt intressant historia. Och det vill jag gärna berätta för er också, för det är premiär när jag berättar den överhuvudtaget någonsin. Den har aldrig sjungit, så inte kommer ni väl få höra den heller, men man kan tänka sig hur det blir. Min mor, hon gick en kväll i Chicago och så hörde hon en liten negerpojke på en bakgård som stod och sjöng. Mm. Så tyckte hon var en väldigt söt sång det där. Väldigt banal var den och naiv givetvis. Men hon tog tag på pojken och frågade vem som hade gjort sången. Och då sa han, det har jag. Ja, det trodde ju inte man gjorde. Han stod på sig. Och hur det var så skulle just Frälsningsarmén, de skulle ha ett radioprogram till jul, precis som stod för dörren. Och då tog de med den här lilla pojken och han fick sjunga sin sång. Och sedan blev det faktiskt en hit, som det heter i Amerika. Och min mamma tog den med sig hem, inte på papper, men väl i hjärnan. Och så småningom på äldre dag så översatte hon den där sången. Ja. Och den var väldigt söt. Men varför kan du inte synga den? Vi har ett orkester här och jag har inga noter, ingenting, så ni får förlåta mig. Mm. Men, ja, men hur har det blivit av dina gamla? Förr i tiden så satte du den ner till piano och så spilte du. Det var ja, visst. Men Beethoven akkurat, men du spilte ju. Ja, men jag spelar som jag ser ut ungefär. Ja, men nå ska han ha mig till att säga, ja nej, jag går inte på den alltså, nej då, jag går inte på den. Men kan du inte ta den på piano, det står, för jag ska ha det. Du vill alltså jag ska göra bort både mig och ditt program? Nej, jag tror inte du gör det. Kom igen. All right, var det, kom jag igen. Ska göra ett försök då. Då får ni förlåt. Lilla mor, hon finns ej mer. Hennes bild jag ofta ser, när som stjärnorna tindra på kvällen. Mor som lämnat har oss små, hon följer oss nog från det blå. Hör du stjärna på himlapällen? Ta en hälsning med till mor att hon förlåter, att jag store bror på gården står och gråter. Men jag fyllt 5 så jag är stor, och jag tar hand om lillebror. Hälsa det till mor. Gråt ej mor för dina små, vi ska klara oss ändå. Det är tur att du har mig på jorden. Jag är ganska liten än, men jag blir nog större sen. Och då mor, då
då kan du ta mig på orden. Ja, ett hus åt lillebror och mig ska bygga, där vi båda kan leva och vara så lugna trygga, med rena kläder hela skor. Jag tar hand om lillebror, hälsa dig till mor. Innan mor ifrån oss gick, hon ett löfte av mig fick, att vi två, vi skulle hjälpa varandra. Lillebror med tiden kan, liksom jag blev stor man, han skall alltid vid min sida få vandra. Hälsa mor att hon ej mer behöver sörja, jag ska växa fort, imorgon ska jag börja. Allt blir bra när jag blir stor, och jag tar hand om lillebror, hälsa dig till.